Du blåste ballong till Brita. Hur mår du, älskling? Jag saknade ihjäl mig efter dig. Mamma. Mm. Hon som vi ska åka till idag får den här. Maria? Får hon få den? Mm. Ta med den till henne då. Vad fin du är. Fina kläder då på dig. Har du köpt dem i Spanien eller? Du, nej. Macka först. Försiktigt då så du inte spiller på det nu. Var det gott? Stopp. Chloe, allvarligt talat. Vad tror du händer om du bara dricker O'boy? Man får ont i magen. Jag får dricka. Nej. Hur har det varit i Spanien? Bra. Vad har varit det bästa i Spanien då? Bra. Ja. På morgonen. Mm. Ska jag äta pannkaka med Nutella på. Mm-hmm. Har du gjort det i Spanien? Mm. Mm-hmm. Kan du fatta, Chloe, att vi har fått våran gård nu? Ja. Galet. Nej, men så här är det. Nu är vi äntligen ett steg närmare att kunna visa er våran gård. För att först då så betalar vi in handpenning, sen skrev vi kontrakt. Och sen så var det så här... Mamma. Ja. Tror du verkligen att alla vill se våran gård? Mm, jag tror faktiskt att många vill. Men vi har ju redan filmat där. Inte gården. Jo, skogen. Mm, skogen, ja. Men det är inte gården. Den personen som bodde på den här gården som vi har köpt, han hade inga släktingar. Han dog i källaren. Jag tror inte han dog i källaren, Chloe. Men jag tror att han avled i huset. Det vet vi inte, men det är vi tror. Om han ligger där inne och bor där inne, då betyder det att vi kan se honom där inne. Han spökar? Mm. Kanske. Nej, men så här, så att då när vi köpte det här huset så måste papperna skickas till arvsfonden som hade hand om den här försäljningen. Och arvsfonden och kammarrätten måste godkänna oss som köpare. Och det fick vi svar på igår att de hade gjort. Så nu är vi ett steg närmare och det är så roligt. Jag såg det. Ät nu lite macka också runt ont i magen. Jag har ätit två smörgåsar. Så det är superduper kul. Mamma, ja. Varför äter du två smörgåsar? Nu ringer man mormor igen. Ja, återkommer snart. Där, mamma, ta. Kolla på Kalle och chokladfabriken. Nej, så att jag tänker att innan förmodligen helgen har kommit så kommer vi kunna visa er våran gård. Jag vill visa våran gård. Mm, jag tror att vi måste bara reda ut av banken och få över alla pengar först. Dö! Nej, banken måste få över alla pengar. Nu ska jag skriva ner. Ja, det kommer kännas bättre under dagen. I promise you. Så, vi är nu på väg ner till Fjärås för att hälsa på Peter och Maria på Kingsland. Och vi är även värt att gjorde ett ärende åt Peter som tog alldeles för lång tid. Jag skulle hämta en matta någonstans som jag åkte i Sivsjön. Och jag stod och väntade. Men nu kommer den snubbängen. Klockan är redan 20:11. Min tanke var att vi skulle vara där mycket tidigare än vad vi är. Men, not much to do. Men nu är vi i alla fall snart nere på Kungsbacka. Oj. Och snart framme i Fjärås. Ja. Var med dig kissa så vi kan gå in till Maria sen. Vad är Milla? Du är ju svår. Hade Maria sett dig nu så hade hon blivit tokig. Är de tokiga, Chloe? Ja. Den lastbilen var inte tråkig, Chloe, det? Nej, jag var finast. Mm, superfin. Och sen har de ju massa fina B-kortsbilar också. Den här var femsits. Mamma, det var femsits. Det var bara femsits det här nu, Chloe. Mamma, det var en bilplatta. Här är det. Mm. Och sen har vi en ketterer. Och sen har vi en STX och en STX. Massa fina.
Här är bara stora, där är bara lilla. Mm. Nu har vi ju dig. Ja. Liksom, men ska jag, ska, frågan är om vi... Jag gillade ju inte att det var en massa... Nej, och solet... Nej. Det är svinjobbigt. Kan man se det igenom den? Nej, det kan man inte. Då får man göra så. Kan jag göra så att man ser liksom? Så. Jag ska bara ta någon bild så, för det är ganska roligt tycker jag. Nu kollar ni. Kolla. Nu tror jag bara så. Nu ska vi göra så. Ni ser inte. Så. Där är jag. Ja, kan ja, göra liksom. Jag gör det faktiskt tomt idag. Vad ska vad, vad skulle vi säga att vi har gjort idag då? Vad skulle vi säga där liksom? Vi har, hur var det i skolan? Det var bra. Det var bra. Mm-hmm. Vad ska vi göra i helgen då? Tävla! Tävla, nu kommer en bil! Är Kägge den bästa som finns, Chloe? Mm. Det är han. Nej, men du får ju vara med. Får jag inte vara med? Du vill vara själv. Du vill vara själv, okej. Det kan vara ganska lugnt. Det var så här bussugen. Får hästar det? Hästgud, jag åsattar. Jaha, det är så. Alltså, du vet, jag blir lite kallare. De gillar det. Shaggy! Var den bra? Det kanske var lite ovan. Mm. Bra, Hailey. Där, bra. Fint. Kolla. Känner du? Skitbra. Heja, Chloe! Där är bra, Hailey. Och så vänder du igenom volten och håller samma stöd där nu. Släpp inte stödet. Släpp det inte. Bra, Hailey. Kolla, nu ger hon efter. Bra! Bra. Så duktig. Det var jättebra. Kom, Chloe! Ta en galopp! Bra, Chloe! En gång till! Styr bort från hindret. Bra, Chloe! Ja, men du kan stänga igen. Ja, men barnen går dit in och hämtar sockerbitar. Ta inte ut hunden nu, Ida. Nu åker jag, Chloe, om du ska åka med! Nej, jag åker med! Ta alla tröjor också! Alltså det här med visning. Skräp. Sopp. Eller på. Lek. Lådor. Lek. Ni borde sova. Det är idol. Ja. Men då gjorde hon ju själva rumpan. Ja. Temptation Island. Det var inte barn. Vänligt. Ja. Spring ut, Mandy. Ut i mörkret. Leksak. Vi ska inte leka nu. Nej, vi grejar. Allt det här ska bort och... Jävlar, vad kallt det var. De är inte ens inne i garaget.
Nej, nu går vi in, Mandy. Hoppa in. Du tar med dig in. Naken chock. Kan man få igen? Går det bra? Mm. Mycket tvätt. Ja. Mycket, mycket tjejtvätt. Ja. Spanien-tvätt kanske? Spania. Nu får jag vara noga och inte ställa mig framför ett fönster, för jag har heller inga kläder på mig. Men du, vi ses i nästa vlogg igen. Tack för idag. Hej då. Tack och hej, leverpastej faktiskt. Och hej, leverpastej faktiskt. Faktiskt. Tja då. Hej då.